Här står det igen
När man talar om Harald Blåtand i hans historia så är han
svētī nāc video augstu sīstā dēlā, divumais un vēlas, un tas un nāc vēlīt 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 vēlīt. Savējot kāpēc Så har man kunnat datera de här
Och det är typ att spikorna säger också att man troligtvis har planerat, att de har planerat att han också ska ligga på en avdelare. Men så har vi någon som har lärt sig ner och plockat bort den här trivan som ligger. Och rent årsdagsdateringarna på detta har vi 964. Alltså 5 år efter att man har avlagt denna här har man lärt sig ner och plockat upp den döda igen. Och det är ju givetvis Abraham som har plockat upp sitt nu, därför att hon är kristen. Här finns nämligen föremål kvar i graven. Där är en liten kalk i silver. Det är bara sån här stor. Det är en antals kalk som står där. Där är ett kristet kors. Där är en emblem som troligtvis har suttit till en evangelie. Och det skulle definitivt inte gå att läsa som egen som far. Så området 1964. Och det är helt fint. Den här handen har inte känt till tidigare slöjt, för man har misstänkt det. Men han skrivs den, då står det under antalet 1964, går där. Han var under de två sista åren och blev vansinnig. Så här har vi alltså en handskrift som svarar väl mot Östern med riksdateringen när han har plockat upp tryna. Har han plockat upp tryna och belagt henne i den kyrka som han uppförde strax söder i Sverige, ringde han av den här. Det är den stenkyrka som kom till att bli hela rummet. Så här, men när man jobbar med den här den kyrkan så hittar man en grav. Det är 1960-talet. Det var en kyrkvård som gav. Och han sa ju genast, oj, det är en grav.